Välkomna till Läsarom-kanalen. Simon här och med mig har jag The Studio Into Guy. Vi är hyfsat tätt in till på vad vi var på förra episoden, eller vad vi slutade. Ettan till kista, och den ni har... Åh, oh, Magic Mirror, äntligen! Åh, oh, sweet! Ja, nu behöver vi bara boots till mig. Nu behöver vi boots till dig, så är det klart. Vad kan jag kasta? Staff of Regrowth. Vad gör den? Vad gör den? Ja, jag sparar väl lite fall då. Ja. Den här djungeln, den är insane, måste jag säga. Ja, jag tänkte det. Den här grottan är helt sjuk. Ja. Jag antar att jag inte behöver komma till dig och kolla till dig, för du har väl lika mycket jobb som jag är. Jag har exakt lika mycket, tror jag. Ja, tror jag också. Ja, oh, men shit! Ja, det är helt sjukt. Ja. Åh, oh, jäklar, den här skadar mycket. Jag måste göra fler pilar. Pilar? Jag menar... torches. Ja. Det är inte heller bara, vad är det? Ja, jag hittade ett hjärta. Ja, bra. Ät det. Nu måste jag fan döda de här. För jag är döende. Ja. Jag gillar inte de här spike jungle slime. De är farliga. De är jobbiga, riktigt jävliga. Och jag har den där kontrollgrejen på. Och vänta, det här är rubin. Och det är rubin, den borde jag ta faktiskt. Så ja. Och innan så har det packat som vanligt. Men jag kan ta bort saker. Sådär. Nu har jag 340 liv. Nice, jag har också 340. Sweet. Och nu är jag nere vid lavanivå i djungeln. Åh, oh, men gud, alltså... jag hittade ett nytt ställe här. Åh, oh, nice. Fan, blev jag skadad då? Det finns spikar här och där också. Jo, men det var ingen sån här. Aha. Haha, djungeln. Jäklar vad awesome. Ja. Det finns mer där borta, de borde gräva dit. Kontroll, sådär. Så det är ganska farligt nära lavan nu, känner jag. Jag är inte bekväm med var jag är någonstans, så kisterna har försvunnit nästan. Jag har inte sett en kista på typ 5 minuter. Åh, en kista! Jag hittade en kista. Jag har inte hittat någon kista alls. Faktiskt. Den har, Regeneration Band. Nice. Det är väl hyfsat, tycker jag, antar jag. Ja. Jag har ju redan sådana, jag menar. Ja. Och det är så handy att ha alla de här hoppsakerna. Visst. Åh, oh, yes, hittar en djungelkista. Jag måste hila, så annars dör jag med alla mina... Jag har typ 30 guld nu. Ja. Har du? Ja. Jag har en. Oh, nice. Alla kister man hittar innehåller ju typ 2-3 guld också. Åh, va? Åh, var du förgiftad? Det såg jag inte. Och skit också, vi skulle ha... Åh, oh, damn, vi skulle ha... gjort en säng eller någonting. Ja. Tur att det finns en rail, annars skulle det vara jävligt jobbigt. Ja, fast jag kommer ju fortfarande ha hur stora problem som helst att komma tillbaka dit. Vadå då? Jag vet ju inte vart det var. Du kan kolla på mappen, du ser det som är upplyst. Jo, men alltså... Dynamite behöver jag väl inte, eller kanske. Jag vet. ta bort den. Du. Nu jävlar. Jag vill hitta den här... Åh, jag hittar en till bikupa. Åh, nej, jag kan inte skjuta, för då försvinner minecarten. Nej, jag vet, det är jättetråkigt. Ja, ska jag ta bit själv eller? Ska jag vänta på dig, för du ska ju till ett annat håll och sånt där då. Ja, jag vet inte. Jag vill gärna vara med och ta bit faktiskt. Ja, tänkte det. Vi kan ta den sen när du kommer hit. Ja. Det är ingen brådska liksom. Nej. Och till hjärta. Jag får många fallen stars faktiskt. Ja, det är nice.
Mm-hmm. Vad heter det? Vad tänkte jag säga? Vi behöver liksom bara typ, hur mycket liv har du förresten? 134. Nej, 34. 340. 33. 32. Ja, ah, nice. Då behöver vi inte mycket kvar, eller? Då behöver vi typ jättenåra hjärtan kvar, faktiskt. Mm. Oh, shit. Vad är det för ställe? Oh, shit. Vi går djupare. Ja, ah, det var tog lite. Okej, jag går tillbaka ner. Här fanns det ingenting. Åh, oh, du. Please. Tack så mycket. Så ja. Åh, oh, jag kanske borde lyda upp det här så att se om det finns något kul. Det verkar som att det finns något kul där. Yes! Alltså, mitt mål med djungeläventyret, det är Ankle of the Wind. Okej. Okay. Man ska springa snabbare med den. Mm. Oh yes! Ett huge room. Och jag har ingen liv kvar. En till bikupa. Violent Benzoar. Den borde jag väl ta, antar jag. Ett item. Ja, så. Perfekt. Så, vine. Åh, oh, till hjärta. Den ska du ha. Yay. Life crystal. Jo, just det, vi måste hitta ett sak också. Ett tempel där vi hittar. Mm. Kommer jag på, det finns ju tempel vi ska. Okej. Okay. Och jag hittar en Nature's Gift. Den är det är en mana grej. Ska jag ta den till dig? Ja, gör det. Eller vad är det? Är det en accessory? Ja. Ja, oh, nej, då ska jag inte ha den. Men du kan vi kan ha den inte fall. Nej. Jo. Nej. Vadå nej? Man kan kombinera. Jag har sen. Perfekt med accessories nu. Ja, men sen man kan kombinera med andra grejer ju. Ja. Ja, men okej. Ja. Och den är jättebra. Så. Jag kan säkert kombinera den med någonting bra sen. Ja. Jag hittar en till djungelkista. Yeah. Oh yes! Ankles of the Wind. Ah, min dröm är... Nice. Vad heter det? Uppnådd. Uppfylld. Uppfylld, ja. Nu är jag en happy man. Nu är... Ja, vad gör man nu? Vad är meningen med livet? Gärna skor till mig. Just det. Skorjäklar. Kan man hitta det i de här grotten? Ja, det kan man. Vänta, går det att gå längre? Nej, dit kan jag inte gå. Jag tog Splunker Potion för kister lyses upp också av det. Så jag ser kister mycket nice. Bättre. Mm. Da-da-da-da. Åh, dö, slime. Ska jag ta Jester's Arrow till dig? Nej. Jag använder inte pilbågen. Minishaken är man min bästa vän. Ja. Så. Här uppe kanske? Nej, okej. Mycket års finns i alla fall. Ja. Inte för att vi behöver dem längre, men... Eller jo, vi behöver lite grann, men inte så mycket. Oh shit. Alltså. Nu måste jag göra mer torches. Ja, jag måste nog dra mig tillbaka snart. Måste du? Skotten försvinner som... som om det vore löning. Ja. Alltså jag tror vi har... Oj, jag hittar till hjärta. Ja, ah, bra. Använd det. Ja. Hur mycket har du? Nu har jag 360. Ja, bra. Jag också. Då använder mitt hjärta. Ja, gör det. Upps. Vi ska också ha en sån här jungle spores. Såna här saker som lyser typ. Okej. Okay. Gröna stjärnor typ, eller vad det är för någonting. Jag hittar så många bikuper, var är du någonstans? Ah, oh, shit. Jag håller på och försöker
Ja. Nej. Så. Går det bra? Nej. Inte? Nej, inte jätte. Aj då. Så. Han är mot helbikupa, ja. Just det. Oh, back off. Fuck off. Nej, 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 nej. Back off. Så. Nu ska jag kolla mappen förresten. Dun, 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 dun. Och dit kan jag gå upp och här då. Grejer finns det ju. Det blir säkert jättebra. Och nu när jag ser alla kistor också så är det helt underbar. Åh, shit, kom igen. Kom igen, öppna mig. Och det finns två stycken kristallhjärtan bredvid varandra här. Sweet. Med liv. Hur mycket är typ livlimiten som vi ska ha nu? 400 max. Eller har vi någon? 400 max. Ja. Oh shit, jag är ju snart. Jag vet, jag hittar två hjärtan här. Hur mycket liv har du? Jag har 160. Ja, oh, nice. 360. Då behöver vi ett hjärta till, sen är det klart. Ja. Nice. Du behöver lite robot här en sekund. Hallå? Ja, ja, ja. Så får det bli. Oh shit, vi har inte fortfarande till templet. Det gör mig lite orolig. Shit, det är tusen. Du har inte tempel. Nej. Vad kan den vara då? Oh shit, den kan vara här. Eller där kanske. Eller inte, nej, inte längre ner. Antar att jag går upp här kanske lite. Okej, vart är... Och du är väldigt... Du är väldigt, tusen block ifrån mig. Du är en väldans robot. Ja, är jag? Ja. Får han då? Ja. What? Nej, inte nu längre. Hej. Okej. Ja, hej. Ja, du är långt borta från mig. Shit. Ja. Kom igen, tempel. De spiked bezoar. Ja, bra. Immunity to potion. Poison, menar jag. Ja. En sån, alltså den är... Fett jag nice. Har en sån. Också. Ja. Och den är verkar väl... jävligt bra här. Jo, men den är ju... Någonting tar ju en accessoryplats. Ja. Så... Ja, kom igen. Ner. Jag antar att du är längre ner. Ja, ja, du ser väl... Mitt namn är ju längre ner, så där vill jag längre ner. Ja. Baby slime. Okej. Nu får jag vänta. Quickstack. Jungle spores. Skulle vi ha sådana? Japp. Yep, jungle spore och stingers och allt vad det är. Okej. Okej, okay, då kommer jag tillbaka nu då. Gör det. Oj, oj, oj. Shit, bil. Ja, en bil, jag vet. Rush hour. Kan du så här möta upp mig på vägen dit? Alltså, ja, ner till kanske. Dig. Vet du vad? Om du, jag tror jag tepar hem och sen går vi ner igen. Okej. Okay. Jag ska bara lysa upp det här lilla rummet här. Om jag inte var där. Ah, nej, det var bra. Ah, okej då. Så. Vad är det från där uppe? Ingenting. Okej. Okay. Oh, hej. Ja, jag kommer hem. Så. Och just det, jag märker mig då nu. Ja. Du vet, jag lämnar av mig till grejer först. Jag kan inte ha fullt inventory en väg en sväng till. Nej, nej, nej. Jag kollar vad jag ska. Ja. Lägga in.
Åh, vad är det här? Jag kan ju kombinera den där nu. Så hello! Vad har du hittat? Ja. Vad? Gud, nu är det någonting. Flora sig. What? Ja, men du hoppar omkring lite nu, så att antingen mitt eller ditt. Ah, ja. Ja. Mitt internet är helt fine. Det var bra. Hoppas det lugnar sig då. Ja. Okej. Okay. Oh shit. Hatar när det där händer. Ja, det är hemskt. Ja. Oh. Där ja. Damn. Nice. Sweet. Så blir man snabbare med de här, känns det som det. Vet du vad, jag tycker vi kombinerar våra pengar. Vadå då? Och så när vi vill ha någonting så frågar vi den andra om vem vi kan köpa. Alltså jag tror inte det är särskilt bra, för jag kommer att köpa skott för alla mina pengar i stort sett. Så alltså, jag tror det är bra om vi håller dem separata. Faktiskt. Oh, okej. Okay. Jag tror jag råkade lägga in pengar där inne. Nej. Av misstag. Det var nog ingen guld eller något sånt där, så det var inte så farligt. Aha, men okej. Okay. Jag ska sälja min boomerang. Gör det. Jag säljer den till henne. Ja, ja, du kan sälja till allting. Till allt. Allt. Allt vill ha det. Unpleasant enchanted boomerang. Den tar jag. Fan, den är ju bra. Nej. Alltså, jag tänker... Nej. No. Det var den, faktiskt. Den är helt okej i alla fall. Nej, det är så här, det är en grej man kan ha. Den är ganska bra mot typ Eye of Cthulhu. Ja. Oh. Summon. Oh! My god. Jag tror jag gör en sån där. Yes. Vad då för något? En summoner staff. Hornet. Mhm. Så nu kan jag ha en liten monster som följer efter mig. Åh, coolt. Ja. Kan jag också ha det? Yep. Sweet. Här, vänta. Där är mitt bi. Mm. Ta de här då, vänta, jag kom hit. Vänta, jag ska... Quickstacka mina pengar. Vart är mina pengar? Jag vet inte. Vart fan? Du har ju dött några gånger. Men alla mina pengar i kistan är också borta. Jaha. Really? Nej, någonting måste ha hänt. Jag måste ha... Har du verkligen 66 guldcoins? Ja. Nej, nu har jag ingen guldcoins längre. Nu har jag bara en platina istället. Vet du vad vi gör? Mm. Vi delar på den här platinan. Okej. Okay. Även fast jag förmodligen hade lite mer. Ja. Så. Alla mina pengar försvann. Ja, men du har ju dött några gånger så du kanske ligger lite. Ja, nej. Alla mina pengar i kistan försvann. Jaha. Kanske jag tog med dem någonstans. Nej, det gjorde jag inte. Okej, okay. Då får du hälften av de här pengarna och sen kan du lägga dem i någon kista någonstans. Mm. Här, oops, där har du. Okej, okay, tack. Varsågod. Och sen gör jag ett skott behöver nu så. Upp, inte där. Här. Typ 10 kanske. 20. Så. Det kommer bli intressant att se vad som händer med dem. Kommer du se vad som händer med dem eller? Aj, aj, ja. Kom hit. Vad har du? Jag har på hjärtan till dig. Ja, antagligen. Jag kommer ju att se i recording liksom. Okej, ja. Här. Ät upp dem där. Behöver vi Crimson Seeds? Nej. Kasta bort. Bra. Och så sådär. Vill jag köpa. Och där är han. Nice. Köp. Sådär, nu har jag 400 liv. Nice. Får jag ta sen?
inte riktigt igen, men snart. Hur mycket har du? Ja, 380. Okej. Okay. Så där räcker väl, och så ska jag crafta lite. Sen ska vi tillbaka till djungeln, tror jag. Yay! För rond 2. Hey, what? Där är de. Vad gör du? Ska jag göra det i nästa avsnitt? Va? Ska jag göra det i nästa avsnitt? Ja, visst. Ska vi avsluta nu, eller? För avsnittet är 20 minuter. Ja, okej. Ja. Då får ni ta och lämna er lite feedback i kommentarerna och säga vad ni tycker vi ska göra här näst. Och sen så gilla gärna, så hjälper det oss väldigt mycket. Så jag och Simon, och med mig har jag haft The Steal Your Intro Guy, och vi syns i nästa episode.